och Nästhammar så är på inne med en folkabulla. Vilket kunde vara väldigt får se vad detta ledet kan göra. Och så gör han bort sig lite då. Östhammars åkan, folkabubblan, ställer runt folkabubblan. Och får börja om då. Men vi har Marcus Persson i alla fall i ledningen. Och han tar då alternativspåret på första varvet. Och resten av ledet går ut på den här lite längre vägen. Och då har vi då 103 på andra platsen. De åker vid ledningen i alla fall och har en härlig lucka ner till de andra. Och vandrar i täten. Och så har vi då den här gröna sabeln som ligger ut på alternativspåret. Och då kommer en distanssändring när 101 som är då Anton Lund. Och så tar han hela början. Vi anser att de har stått i sina bordsidan och sidan. Han är och så har vi då Alexander Vedin här också när folkabubblan har lite problem med fästet. Det är inte riktigt så lätt att åka med bilen när det är slött på marken. Men Marcus Persson i alla fall i svartslagsåkaren som åker det här och har väl inga problem med fästet kan man säga. Målstaggen och kommer att få poängen före då Hampus och så har vi då Albin uppe på en